Ja, under, kan jag ta mig dit härifrån? Ja, vi kan hoppa dit och åka upp över dem. Kom igen, nu kör vi. Jag tror fan jag tar mig in i hans fönster här. Ja, jag gör det. Break honom. Bra. Jag kommer ta mig in i hans fönster. Nu kör vi. Okej. Okay. En hoppar in, men det var inte på er. Nej, han sipper upp, han sipper upp! Han död. Ja. Det var en på andra sidan som var på väg att ta sig upp. Där kan vi sippa den till, det är du. Jag dödade han här nere. Bra, de har någon typ av equipment här. Är det någon mer kvar under oss? Där. Var? Han är down. Okej. Okay. Han är död. Bra. Är det någon kvar vid oss, vet vi? Jag tror inte det. Oh, nej, jo. Hans polare tog hans snipergrejer och drog ner. Här, under oss. Här finns en cellfrest till någon. Dammit. Under oss. Mm. Oh, en medväst. Men vänta, den här måste jag... Ja, perfekt. Joel, ser ni en i luften va? Ja. Ja, han är här borta nu. Han droppar här. Mm. Det är ju här. Ta mig. Elon snusk pushar någon själv. Mm. Han tog den. Ursäkta, någon tog uppdraget precis. Ja, det är han som Elon pushar. Hur går Elon? Ska jag hjälpa dig? Nej, han åkte upp eller ner. Någon, och jag har inga med plates, det var inget bra. Han åkte ner. Han plates upp. Jag har plates upp här. Han springer ut här på den här sidan, rosa. Ja. Är han där inne eller? Jag vet inte, jag hade... Nej, han är på utsidan. Någon bil här. Bil? En död. Bil. Yes, jag hör dig. Jag tror inte att de är ute efter oss. Nej, kanske inte, men han åkte väldigt nära er. Gjorde han. Det är två bilar till och med faktiskt. Här vid shoppen är ju våra kompisar från tidigare. Jag åker upp. Är det kompisar från förr? jag måste dra en plate bomb. Hörrni, pushar vi eller? Det där betyder att du är passivist, mannen. De kommer mot oss! Stranden! Nej, han tog bilen. Jaha, han tog bilen. Nu har vi lite avslöjat oss. Vi måste nog nästan pusha upp alltså, mannen. Ja, jag håller med. Yes. Ni såg plateboxen? Nej, det såg jag inte. Det var tråkigt. Nej. Den hade jag behövt. Någon smakade precis vid oss? Vi smakade. Nej, det är dem. Jaha, vi smakade tydligen. Position någonstans. De är nog i skjuset i koppen. Mm. Okej. Okay. Ja, där då. Bra bit och varför? Downa en. Nej då. Bra, de smakar. Skickar in två breacher drones där. Inne med den. Jag är på andra sidan. De rör sig inne, de är oroliga. Oj, airstrike. Oh, precision. Akta. Så, släpp dem inte. Nej. Oh, jävlar! Där borta. En är broken där, en är down där. En är down på andra sidan. Ja. Eller downen. Jag downade den där inne. Vi kommer. En i lim. Två i lim, team wipe. Det finns en flare där, ta den. Här vid bilen. Helt lång. Tack. Om ni har möjlighet så kör precision så dra. Ja, jag gör det. En är nedanför oss, mot dig. Jag är i luften. Jag vet inte om du kan se honom kanske. Ja, nej, jag ser honom faktiskt inte. Ja, de här är... Ja, där var det två.
Bra, pushar det. Ja, det är fortfarande tre som är uppe här borta. Tre uppe, de pushar framåt. Ja. Min i huset här, tror jag. Ja, men rakt fram här. Där är SMG:n markerad igen. En down. Där nere. Han är breakout. Han är one shot där nere. Han är det. Han är död. Där är en folk. En är breakout. En är down. Yeah. Här är folk. Akta. Här. Grön. Fuck, jag har ingen aning. Nedanför klippan. Nedanför klippan. Down, teamwhite. Bra, bra. Det är vi mot tre. Ja. Vi mot tre. Det är de till höger. Jag har ingen ammo. Någon som har en mjölk. Med här. Med här. Okej. Okay. Position på mig, position på mig. Där är sista, han. Eller en i alla fall. Yes! Ja, vi vann. Ja! Yes! En av 30 till Nuken. Vad sa du? Alltså jag önskar att jag kunde snabbspora till slutet av spelet när det är kul.